Hey, yeah, I'm all about my money, baby. Ooh. I get money, baby. Yeah, my chopper hold 100. My car go 200, baby. I be chasing coins like Sunny. Hej, jag heter Joakim och det här var när jag tävlade i Flip Games i Skövde. Så Flip Games, för er som inte vet, är Sveriges största trampolinturnering. Och det är ungefär som trampolinens svar på skidornas X Games, om ni vet det där. Så hur man tävlar i Flip Games, det är helt enkelt genom Game of Flip. Och om ni inte vet vad Game of Flip är, så är det att två personer möter varandra. Så börjar man med stensaxpåsen. Och sen kommer vinnaren i stensaxpåsen få börja köra sitt trick. Och då kanske man kör till exempelvis en dubbel bakåtvolt. Då ska motståndaren också göra en dubbel bakåtvolt. Och om personen sätter det så händer det ingenting och det går över till nästa tur. Men om personen dock inte sätter det så får personen en prick. Och så kör man varannan gång olika trick. Och först en till tre prickar är ute. Så vinner det alltså den personen som har två prickar eller en prick eller noll prickar när den andra personen har tre, helt enkelt. Men Flip Games har 7 kval runt om i Sverige. Och det är i Stockholm, Gävle, Västerås, Karlstad, Skövde, som jag tävlar i, Göteborg och Bromölla. Och det är två stycken personer från varje kval, alltså i varje stad, som kommer vidare till superfinalen i Åre. Men med det här sagt, vi hoppar rakt in i videon. Här är när jag var i Skövde och tävlade. Vi kör igång. Games! Nu kör vi! Flip Games! Bitch, I did it, I made it, I'm loved and I'm hated. I started from the bottom, now my name. Så efter 3 timmars riktigt nice resa var vi äntligen framme i Skövde. Och nu är vi här på Jumpyard, tävlingen börjar om en timme. Så vi kör lite uppvärmning, sen går vi och käkar. Och sen efter det så blir det en tävling helt enkelt, jag är fan taggad. Baby we can fuck, nothing else, you just a friend of me. Why you so damn clingy, I'm like bitch can you get rid of me. Overdose, off the fucking car, that's why you end of me. Take a pic, you gon' see me posted on your Insta skin. Pop a perk, baby please don't take me from my energy. Brittany got a man, so in public we don't ever speak. Catch me at her crib, we be fucking. Okej, det blir en fet line här nu. Av bänkeflips, eller vad? Ja. Det är jag måste. Hej. Alltså du måste se vad vi ska ha någonstans. Ja men vi ska fucka i vänster igen. Okej, nu har vi varit där och värmt upp lite. Vi ska käka nu, vi ska damma Max. Så ja, vi träffar även Olle, Danne och Isak. Så de är där nu, vilket är gött. Men nu blir det damma Max. Fan är Max? Och vart ska dammas? Men just i Norden så finns det inte så mycket. Och vi vill att det ska växa och vi tycker det är så jäkla fett. Vi vill skapa ett X Games. Så att har ni idéer på hur vi kan göra bättre. Det kan vara allt från regler, allt från snacks vi ska bjuda på till olika arenor vi ska vara. Så efter att ha fått reda på schemat över dagen och all information så börjar vi värma upp inför den stora tävlingen. Det var de små studsmattorna här, vi tänkte prova en trippel på den. Se om det går, den är typ mindre än mig. Och sen hände det här. Så vi skulle spela in en cool grej och Danne råkade slå mig med flaggan. Och jag trodde legit att jag hade skadat min tå. Ja, men min tå, hallå. Han mördar mig. Det är lugnt. Sen var det dags för tävling. Och jag filmade faktiskt inte så mycket under den här dagen. Vilket var väldigt dåligt av mig. Men jag vann första matchen. Jag vann andra matchen. Och sen tog jag mig till finalmatchen. Om jag vinner den här matchen så skulle jag komma till finalen i år. Vi brukar alltid säga att när man har olika stil så kan det faktiskt vara stensaxpåse som tar hem det. Just get out my way. Swerving through lanes, I be drifting away. Carl tog det en bokstav. Det är lite jobbigt här. Ja, det är prick i golvet där. Så det står 1-0 till Joakim. I've been so broken, these niggas done changed, yet they knocking my flows in. All smiles can't tell that my heart just been frozen. Stay low, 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 key, now don't cause no commotion. That's just for promotion, raw is my emotion. These songs that I'm composing, stay fire, that's cause I'm... Carl hetsa lite, så ser du hur det går. Cause I'm open and I ain't off the potion. But I might be crispy like a white tee. Meditated like Tai Chi, keep a check like Nike. Can't find a nigga that's like me. Okej, som ni ser, Carl försökte inte, så han fick en prick. Sen var det hans trick, han misslyckades. Jag gjorde mitt sista trick. Och det var en trippel kaboom till dubbel kaboom.
Karl försökte det, men misslyckades igen. Så, jag är vinnaren. Okej, ingen filmade mitt vinnartrick, men jag vann. Let's go. Så dagen slutade med att jag vann. Jag vann tävlingen. 1000 kronor, en resa till Åre och boende i Åre. Så jag ska till finalen i Flickens, vilket det är sjukt taggad på. Alltså, det ska bli svinkul. Förlåt för en riktigt dålig filmning av mig. Jag fick inte med så mycket, men ni såg ju hur det gick, helt enkelt. Jag mötte Karl. Shouta till Karl här. Riktig konung. Nu ska vi sticka. Ses i Åre. Vi ses. Det gör vi. Hej då. Ses i Åre. Ses i Åre. Ses eventuellt. Ja, det tycker jag. Sen efter en lång och nice dag i Skövde så drog vi till Linköping. Och ni kanske undrar, varför går vi till Linköping? Vad gör vi där? Jo, jag ska träffa en kompis som nu pluggar. Han heter Viktor. You got that right. En av mina närmsta polare. Han bodde nära mig i Laholm innan. Och det här var festmannen. Det var han man festade med liksom. Jag har gått på så många studentfester med honom. Och han bor som sagt i Linköping nu. Så det är därför jag och boysen här får träffa honom. Och vi har inte sett honom på typ 4-5 månader. Sen innan sommaren. Så nu återförenas vi äntligen. Hej Viktor! Det var så länge sedan. Kom nu. Jag tycker vi ska utfärda en skål till Joakim för att han har vunnit. Skål! Vi hade en riktigt härlig kväll som jag sent kommer glömma för att fira att jag vann i Skövde. Men tack för att ni kollade på den här videon. Vi ses nästa video. Ha det gött. Hej då.